eftermiddag och välkomna. Hur många har varit på Tech Arena tidigare och lyssnat på paneler? Här, tack fotograferna var här hela dagen, tackar vi för. Det här är ett tema som vi förstås har hört, hoppas jag i alla fall, för det är ett viktigt tema senaste dagarna i Almedalen, men också bland våra politiker, näringsliv, Försvarsmakten. Det handlar om hur vi ska bygga Sverige motståndskraftigt och vilka är våra sårbarheter. En av dem, kanske den största, är energiförsörjningen. Hur jobbar vi tillsammans? Gör vi det? Var finns de största hoten och var kan vi bli bättre? Vilka resurser har vi? Och vi står på Tech-arenan. Vilka innovationer har vi? Vilken teknik har vi som vi kanske kan göra mer av och redan gör idag? Jag hoppas att det här ska bli, för det känns som det, kanske Almedalens viktigaste panel. Välkomna! Vi börjar med Eva Skog Hasslum, viceamiral, chef operationsledningen Försvarsmakten. Välkommen upp! Ge en varm applåd. Välkommen Eva. Välkommen. Tobias Hansson, vd Hitachi Energy Sweden. Välkommen. Patrik Möller, vd Core Power Ocean. Välkommen upp. Och så har vi Johan Lindehag, vd Ellevio. Och vi måste ha med också statssekreteraren hos försvarsministern Pål Jonson Peter Sandvall. Välkommen. Tack. Får ni plats? Annars får du komma hit nu. Det tycker jag. Jag behöver inget eget. Jag står med dig här. Ja, jag behöver inget eget bord. Välkomna. Lite coronaavstånd till resten här. Ja, vi kallar det kris. Det jag sa innan ni kom upp, som ni säkert hörde, det är ju att det här kan ju vara kanske i alla fall en av de viktigare panelerna i Almedalen. För det här är en fråga, vi hör den hela tiden. Resiliensen, svagheter, styrkor, Sverige. Var befinner vi oss just nu? Och Eva, därför vill jag börja med dig. Utifrån ditt perspektiv. Och så sa jag frågan innan här bakom. Du bara, den är decennier, men jag tycker den är aktuell. Så man har hört det svaret på frågan. Så nu blir det en fråga. Är vår beredskap god? Ni hör ju själv vilken historisk fråga det är. Jag kommer att tvista svaret. Ja. För att vi uttalar oss inte om vår beredskap. Jag börjar med det. Vi gör faktiskt inte det. För att det är en sekret uppgift huruvida vår beredskap är god eller inte. Men jag vill vända och säga vår förmåga som vi har i Sverige och också i alliansen, den är god. Och tro det eller ej, vår alliansfrihet har tjänat oss väl. Det vill säga, vi har inte tagit bort några förmågor i Försvarsmakten. Så tack vare att vi har, eller på grund av att vi har varit alliansfria, så har vi inte tagit bort någon förmåga. Så i våra 25-30 års neddragningar så har vi dragit ner på kvantiteten men kanske inte förmågebredden. Så därför vill jag säga att vår förmåga är god, men däremot förmågan till uthållighet, den är sämre. Och det är den vi håller på att bygga upp nu. Tack vare gynnsamma försvarsbeslut de senaste åren, men också att vi är en del av alliansen. Så att det ser mycket bättre ut nu än vad det gjorde för 4, 8, 10 år sedan. Och vi blir bättre för varje dag. Men förmågan vi har, den är väldigt bra. Och det ser de övriga allierade också. Tack för det svaret, Eva. Vi ska ge oss in på våra övriga gäster också. Men innan dess, bara lite kort så går vi in på den igen. Temat idag, hur ser Försvarsmakten på energiinfrastrukturen i det svenska totalförsvaret? Ja, den förstår ni själva. Det är ju en fråga som är nästan självklar. Energi behöver vi alla och den behöver ökas mer och mer. Dels för att teknikutvecklingen kommer att kräva mer energi. Jag tänker bara på nya vapen som HPM eller laservapen som kräver extremt mycket energi. Men bara för att våra grundförmågor ska fungera så vill det till att energin får aldrig lov att dippa. För då tappar vi egentligen all förmåga. Så att det bygger ju på, det här är ju en av grundpelarna i all verksamhet som vi har. Inte bara vi utan hela totalförsvaret, hela samhället. Så otroligt viktigt, och jag kommer säkert in på det mer sen, men att vi bygger in system så att vi klarar ett krig. Den är min absolut främsta målsättning. Att vi måste förstå vad ett krig gör med oss. Inte att vi bygger upp en robust infrastruktur idag när det är vackert väder. Utan att vi bygger upp en robust infrastruktur som klarar av ett krig också. En pålitlig 24/7
Absolut. kunna lita på det. Absolut. Peter Sandvall, regeringen, hur ser man där på kopplingen mellan då det här vi talar om, energisystemets motståndskraft och svensk försvarsförmåga? Nu fick vi höra av Eva att man har jobbat med de här senaste åren, men vad skulle du vilja lägga till där? Nej, men det är ju verkligen så, och det är väl kanske den enklaste frågan idag att säga att det finns en väldigt tydlig sån koppling mellan försvarsförmåga och energisäkerhet, försörjningssäkerhet överhuvudtaget då. Vi stärker den kopplingen genom det jobbet som vi gör med att bygga ett totalförsvar inom det civila försvaret som vi nu bygger, och där vi har tagit ett antal stora steg de senaste åren tycker jag, så är energiförsörjningen, energidelen, en av de viktigaste. Det är för att ge Försvarsmakten rätt förutsättningar att genomföra sin verksamhet i fred, kris och krig. Det handlar definitivt om att se till att hela det civila samhället kan fortsätta att fungera också i fred, kris och krig. Vi ser att här finns sårbarheter, vi ser hotbilder varje dag i veckan när vi öppnar tidningarna, och det är de hotbilderna som vi på olika sätt jobbar med. Lite förenklat kan man säga att det som regeringen gör är att öka kunskapen, medvetenheten om problemen som vi nu har genom analyser av olika slag. Det handlar om att tydliggöra ansvar, fördela ut uppdrag och fördela ekonomiska medel för olika säkerhetshöjande åtgärder. Kommer att återkomma till det. Nu ska jag spela in, vi ska snabbt bli väldigt positiva tänker jag, för det finns ju mycket lösningar och det finns möjligheter att rusta oss ännu bättre. Nu ser du så här, vänta vad ska hon säga nu? Vi har ju jättekörigt. Ellevio, Johan Lindehag, jag vet att ni driver en stor del av Sveriges elnät. Ja. Det sker saker som inte alltid är roliga, vi ska gå in på det. Men när jag ställde frågan till Eva nyss här, då vågar jag fråga om er beredskap, om den är god. Man ska nog aldrig vara så förmäten och säga att den är god och man behöver inte göra någonting. Vi hade i julas, över jul och nyår, en gigantisk storm uppe i Gävleborgsregionen. 100 000 var utan ström, en gigantisk storm som blev orkanbyar, jättestort geografiskt område och stor duration. Och då sattes vi på prov, elsamverkan, vi fick använda olika energibolag, alla muskler från oss. Vi använde också andra aktörer, energibolag runt om i landet som fick hjälpa oss. Och vi har en sån samverkan så vi hjälper varandra. Omgruppera material dit och så vidare. Så det var ju lite grann ett stresstest på vår förmåga lite grann i fredstid. Så att redan sedan 2014 och sen efter covid och så vidare så har ju successivt beredskapsförmågan ökat ganska rejält. Och bland annat då civilpliktiga som ska kunna rycka ut och hjälpa till i hög beredskap och krig. Och materiallagerna större. Det kommer behöva bli en större materiallager och än mer folk till branschen. Idag tror jag ungefär 5 000 personer ute i fält som bygger nät. Ja, i händelse av hög beredskap och krig. Då ska ju också resurser runt om i landet omallokeras också för att reparera. Men mycket har gjorts, men man blir nog aldrig klar här, ska jag säga. Du sa samverkan som ett nyckelord. Ska gå in på det sen, hur ni samverkar. Vi har hört i några paneler innan här också om det här med totalförsvaret och näringslivets roll. Men nu tänkte jag gå till 2 hopp, hoppas jag. Hitachi Energy, central roll i den globala energiomställningen. Hur ser ni på det här och eran roll i det här totala försvaret? Nej, men jag tror att vi ser att vi har en viktig roll här tillsammans med många andra aktörer. Och det är som vanligt en lite klassiker på Almedalen. Det handlar mycket om det här med kroka arm och bygga bredsida runt de här bitarna. Men vi har sett väldigt, väldigt tydligt både den direkta effekten, till exempel i Ukraina. Det var helt uppenbart att från dag 1 så var energisystemet ett strategiskt mål. Det finns en publik också rapport från FOI som verkligen trycker på att kanske hela kriget startar med att man kopplar bort sig från det ryska nätet. Samma dag startade den fullskaliga invasionen. Det var nog ingen slump. Och det har vi egentligen sett i alla krig eller väpnade konflikter i modern tid. Att energisystemet är alltid med som ett strategiskt mål. Och vi ser att vi har en viktig roll här. Och det kan handla allt ifrån de direkta åtgärderna som att kanske bygga upp reservdelar till att utbilda och ha redundans och beredskap i form av utbildade medarbetare som kan gå in och göra olika reparationer eller återställa utrustning. Men det kan också handla om mer indirekta effekter som vi också har sett till exempel i Mellanöstern, den konflikt som har pågått där, så har vi väldigt tydligt sett Europas beroende av fossila bränslen även i Sverige.
kanske den region som syns tydligast är faktiskt Europa. Och där blir det också en fråga om en indirekt åtgärd att faktiskt öka elektrifieringen i Sverige och Europa för att bygga redundans ytterst. Så det är en typ som där vi tickar alla boxar. Vi bygger konkurrenskraft, vi får ett hållbarare samhälle, men vi bygger också resiliens. Och det tror jag är en nyckel här, att kunna se en helhet. Och konkurrenskraft. Och konkurrenskraft, sa jag inte det? Jag tänkte det, men jag sa det inte. Brilliant minds think alike. Ja. Det vi pratar om på Techarenan är ju mycket svenska innovationer. Vi är stolta över det. Vi försöker se till att vi bygger på det sättet. Blir också det här samverkan mellan de vi ser här ute nu, nya upcoming bolag, men också de blir införlivade i större och jobbar med hela samhället. 24/7, resiliens. Nu kommer jag till dig, Patrik Möller. Du representerar ett vågenergiföretag, svensk innovation, sedan 14 år tillbaka. 24/7 känner du igen. Vill du berätta lite hur vågenergi kan spela en roll i det här resilienta, hoppas vi då, energisystemet snart? Det vill jag gärna. Så vågkraft är väl en av våra största orörda rena källorna till energi. Och det fina med vågor på de stora haven framförallt är att vindarna har samlats upp på de stora haven över en period av flera dagar. Och det som kommer in då är en väldigt platt effektkurva och den är icke-korrelerad med sol och vind. Vilket då betyder att när man kombinerar våg ihop med sol och vind så kan man få ett mycket mindre system som är balanserat. Man har tillgång till ren el 24/7 och man kan möta efterfrågan. Så det bidrar väldigt mycket till resiliens men också konkurrenskraft. Det blir ett betydligt mer billigare och snabbare sätt att bygga ut ny kapacitet där vi kan vara balanserade. Sen är det då ett massivt distribuerat system. Vågkraft är ganska många små bojar. De är ungefär 10 meter diameter och en park på 100 megawatt, ungefär 300 punkter. Vilket gör när vi lägger dem längs kusterna så är det liksom ett riktigt distribuerat system. Där är väldigt många punkter att slå ut för en drönare eller något annat som kommer in. Och jag tror de distribuerade systemen är i grunden mer säkra och mer resilienta. Så det är en fördel. Och sen finns det givetvis möjligheten att också kombinera försvarsförmågor, antingen lyssnande eller kanske laddning, underhåll av undervattensfarkoster och annat ihop med vågkraften. Så det är spännande samarbeten. Fantastisk teknik som dessutom, ni är världsledande, svenskt bolag, men ni är i Portugal, Storbritannien, Norge. Det här är ju Europas resiliens. Hur ser du på det? Hur ett svenskt tech-innovationsbolag skulle kunna spela en ganska stor roll här om ni får vad? Vad behöver ni? Ja, men för Sverige så är det ju liksom, vi bygger en ny en industrisektor. Det är väldigt mycket tillverkningsjobb och det är mycket teknikjobb i det. Men för det nordiska systemet så ska vi säga norska vågorna är den största möjligheten. Så att lägga parker längs norska kusten är den största möjligheten. Lite grann kanske Bohuslän också. Men framförallt är det Norge som kan bidra till det nordiska systemet. Vi är relativt väl ihopkopplade i näten idag. Så att vi ska nog börja med att utnyttja den resursen. Och det är power to the grid vad jag förstod i Portugal redan. Hur ser man här när ni hör det här? Jag tänker också på Hitachi här. Att det här är ju, vi har haft som fokus i Sverige, inte bara Sverige, Europa, på kärnkraften nu. Det här och nu, en spontan från dig då, eller det blir inte spontant för jag tvingar dig Peter Sandvall, statssekreterare hos försvarsministern. Det pratas mycket ju om kärnkraft förstås och det finns redan och så vidare. Men det som inte finns är ju SMR-erna som är 10-15 år bort. Hur ser du på energimixen när du hör det här? Vad är viktigt? Jag tror absolut, det är jätteintressant att höra om nya energikällor och sådär. Och rent principiellt kan man ju säga att ju fler olika typer av energikällor har, desto mer resilienta blir vi. Det är enkel logik egentligen. Så kan vi använda innovation, ny teknik för att bredda energiproduktionen till olika källor så är det jättebra. Så att det är tråkigt att vågorna i Sverige är mindre än bara med i Norge, tänker jag. Men, jag tycker att det är helt okej. Ja. Men bara för att knyta till din fråga också så det är naturligtvis viktigt att vi gör de här kärnkraftsinvesteringarna och regeringen står ju verkligen bakom det och genomför beslut, fattar åtgärder för att göra det. Men det är klart att pratar vi resiliens, pratar vi hot utifrån så är det rätt mycket här och nu. Vi vet när vi bygger vårt totalförsvar att vi har inte tiden på vår sida. Vi kämpar med att inte hamna efter kurvan och då är det vi har här och nu och hur vi kan stärka det som ändå är primärt fokus skulle jag säga för det civila försvaret. Eva, du sa där här och nu och så sa du Norge, nordiskt perspektiv. Ja, absolut. Och får jag lov att bara koppla på lite grann som har sagts här.
här och nu är ju kanske i fred och vi behöver ha någonting som är väldigt starkt. Men vi måste bygga för kriget. Vi måste bygga för the worst case. Och det handlar inte bara om att det är det militära försvaret eller att det är totalförsvarets totala ansvar. Utan jag skulle säga att varenda företag i Sverige, i stort sett varenda företag i Sverige, kommer att behövas på ett eller annat sätt. Endera för ekonomiska flöden i samhället eller för att kunna hjälpa och skydda också. Redundans är en sak, det vill säga man bygger flera olika system. Robusthet, det vill säga man bygger så pass robusta system så att man klarar en smäll. Men resiliensen är ju också att om man får en smäll att kunna komma upp igen och kunna utveckla sig. Jag tycker inte att vi kanske tänker the worst case kriget när vi bygger våra system idag. System generellt. Och varför säger jag det? Ja, men jag tar en sån sak. Vi har ett begrepp i det militära som heter force protection. Jag säger så här, hur skyddar vi oss? Det är bara att titta på vad som händer i Ukraina. Varför slår man inte bara mot det militära? Man slår ju mot, jag tänker på de här 5000 teknikerna som är ute. Det är ju ett perfekt mål att slå mot dem. Och räddningstjänsten rapporterar ju precis samma sak i Ukraina. Det här är rätt ovant att komma som räddningstjänst om man ska hjälpa någon och så blir man beskjuten. Alltså den typen av robusthet och resiliens måste vi bygga in i vartenda system. Vi måste slå ihop de här, förminska de här gapen som finns i våra olika beroenden. Jag tycker inte riktigt att vi tänker så idag. Vi förstår inte vad ett krig egentligen gör med oss. Men med det sagt ska jag säga, det här som hände här nu i Gävleborgstrakten. Försvarsmakten fick inte in ett enda begäran om stöd till samhället. Och varför fick vi inte det? Nej, för att vi börjar få ett civilsamhälle som bygger upp en så pass stark kraft så att man klarar det själv. Hade det här varit för 5 år sedan så hade det haglat in begäran om stöd till Försvarsmakten. Och det är inte det att vi är negativa att stödja. Men jag bara säger det att det är ett bevis på att vi blir bättre och bättre och motståndskraftigare. Så att det finns positivt i det också. Det som är intressant också, måste flika in det du säger här, man ger sig på, det är ju nytt med kriget i Ukraina också, att man ger sig på, även nu har vi Gazaremsan också, men Genèvekonventionen, det känns som mycket är ur spel nu som gör att vi måste tänka annorlunda. Jag vill komma in på det också. Men Johan, du viftade där när vi pratade om energimixen också, sårbarheten. Ja, absolut. Och det diskuteras lite grann den här dimensionerande frågan. Det är nog skillnad från förr när jag tänker för energisystemet. Nu är det en dimensionerande faktor. Jag tror inte kanske alla energibolag har helt plockat upp den bollen ännu, men definitivt så har elever gjort det. Att den dimensionerande frågan är inte att det är lite kris och lite höjd beredskap, utan det är krig. Det är krig som är den dimensionerande frågan. Så vi håller inte på nu och rustar oss och dimensionerar för en storm till. Utan det är den dimensionerande frågan i krig. Kan vi klara ett fullskaligt krig så kommer vi nog klara en storm. Men det är inte alla som har riktigt vågat tänka den tanken än. Och det ska vi nog, det får inte vara läskigt att prata om krig. Det är läskigt att inte göra det. För då är man inte förberedd. Och bara superkort om kanske lite hur vi jobbar i energisystemet. Tre saker. Det ena är resiliens och redundans. Att det finns alternativa vägar. Backup, och det finns alternativa kablar och alternativa strömkällor för att få fram elen dit eller det. Och det andra, dimensionering. Vi kan nog inte räkna med, det känns läskigt att säga, att hela Sverige kommer inte ha lika mycket tillgång till el i krig som i fred. Ukraina säger nu är strömmen tillbaka i Kiev, men när de säger att den är tillbaka fast i mindre skala. Men det du lyfter här nu också, nu vänder jag faktiskt mig till dig Tobias, att Sverige i jämförelse, vi har Hydro 42% eller vad det är. Vi har ganska många, apropå du säger att vi hyfsade, tror jag, i europeisk jämförelse. Men vi kan inte luta oss tillbaka, säger du. Och då nu när vi hör Patrik som berättar här till exempel om vågenergi. En fantastisk lösning, 24/7, enkel, det är inte ett kärnkraftverk du kan sätta whatever på. Vi inte uppmana något på andra sidan här. Men det har vi hört talas om ganska länge. Hur ser ni från Hitachi på det, apropå den här, jag skulle vilja säga, agnostiska synen på energislag? Har ni den? Ja, absolut. Och det är rent affärsmässigt också. Att vi jobbar mot alla typer av kraftslag. Och vi tror ju på en melodi där det är diversifierat hur upplägget ser ut. Det bara stärker det vi var inne från båda mina kollegor till vänster här. Att
Att lägga till vågkraft, det tror jag bara är plus. Vi måste fortsätta bygga, och det vet vi i Ukraina också, en av styrkorna, att det är ganska decentraliserat. Det finns väldigt många energikällor där ute. Och det har nog till och från hjälpt dem att hålla elen igång överhuvudtaget. Fast jag tror nästan 50% av nätet är utslaget. Men jag tror också på att det är också det lilla. Det är inte bara det stora, utan det är det som är mitt emellan. Det är att bygga kanske mer solkraft, vindkraft, kärnkraft, vågkraft. Det finns säkert någonting mer här också. Men sen tror jag också att det handlar om det lilla. Så hus och hem, solceller på taket. Lägg till ett litet batteri också, så kan ni faktiskt hålla det flytande någon dag. Till att det kan också vara enormt storskaliga. Det här med att knyta ihop sig med andra länder. Där vi vet att Sverige är faktiskt ett av de mest connectade länderna i Europa idag. Och det är en styrka. I debatten ibland låter det som att det är någonting dåligt, men det är bra sett till resiliens. Ja, det här är en styrka, men nu ska jag tillbaka till de diskussionerna vi har här på Tech-arenan om tusentals bolag som har passerat genom åren. Det krävs politiskt och regulatoriskt för att förnybar energi ska få en chans. Är det någonting, jag tänker på dig då Patrik och Tobias här, som ni håller med om? Det är ju inte så lätt. Jag menar, många av er har väl hört talas nu om Core Power för första gången. Det är inte lätt när du kommer med förnybar, klart energislag. Vad kan vi göra där också för att uppmuntra dem här på andra sidan väggen som tävlar i teknik och innovation? Jag vet inte Patrik, vad säger du? Hur har ni jobbat på Core Power för att komma dit ni är? Power to the Grid i Portugal bland annat. Och ändå mycket kvar. Ja, men om vi tar därifrån vad vi är nu, har vi en bevisad teknik, vi överlever de största stormarna och vi producerar den mängden el som vi förväntas göra. Nu handlar det för oss om att skala upp och verkligen göra det här till en utility scale källa, gigawattstorlekar på parker kommande. Och för det behöver man ju hjälp i den första skalningen. Alla tekniker är ju dyra när man bygger fåtal i tidig fas. Och det behöver vi att alla länderna i Europa och EU i sig sätter mål för hur bygger vi det här resilienta systemet? Vilken mix vill vi ha? Och vilka stöd finns det för att skala upp och dra igång de ytterligare tekniker som gör att vi kommer till ett system som är säkrare, mer balanserat och mer konkurrenskraftigt framförallt. För det är ju liksom, för Europa i stort så är det ju ett väldigt stort fossilberoende fortfarande som är kanske det största hotet. Vi bygger sol där det är billigast på flest ställen i världen idag och sen vind på det. Därefter, när solen inte skiner och vinden inte blåser, så bränns det en hel del gas i Europa. Och det är ju det beroendet vi måste bli av med. Och då behöver vi geotermi, vi behöver vågkraft och mycket energilager. Men då kräver vi också att vi har policy och system som premierar de teknikerna. Det kan inte vara helt teknikneutralt i de tidiga faserna. Det behöver bli det när vi kommit upp i volym. Men de nya teknikerna måste också få hjälpen in i marknaden. Men om vi pratar tidsperspektiv bara när vi ska gå över tid. Vi pratar SMR 10-15. Vi har en plan för det apropå kort och långsiktigt. Hur långt bort är det att ha en fullskalig vågenergipark? England? Var ligger vi i tid där nu? Jag vet svaret. Men vi jobbar ju... ändå, ja, det är intressant. Ja, vi jobbar ju lite ihop för jag tycker det är oerhört spännande. Ja. Vi jobbar ju för att komma till vad vi kallar financial close på de första kommersiella parkerna nästa år och börja konstruktion under slutet på 27 och ha dem igång 29. Så det är liksom 2 år ut till vi har kommersiella vågkraftsparker i Europa. Det är målet och det blir de första kommersiella i världen då. Nu, du viftade där Johan, din syn på detta? Ja, jag tänkte nu när vi pratar innovation, det blir lätt att nu har vi vågkraft på scenen så det är väldigt bra angående första punkten att hur man får resiliens, ödrift, alternativ matningsförmåga. Nästa steg är ju skalskydd, drönarskydd, att se till att stoppa vad som sker. Och det tredje är också som vi fick göra uppe i Johannes och som man definitivt kommer behöva göra i fullskalig krig också. Och det är reparationskapaciteten, att man har personal och material med långa ledtider distribuerade runt om i rum. Och Hitachis transformatorer, de har inte bakfickan utan det är långtradare som är 156 meter långa. Man får riva broar och vägar för att komma fram med dem. Det är svårt i fred, det måste funka i krig. Så att innovation och teknikutveckling för att få strömmen tillbaka så snart som möjligt. För det kommer... Antagonister kommer ge sig på alla de här värdekedjorna. Så ingenting kommer vara starkare än svagaste länken. Jag sa innan Johan när vi pratade ute, kan du bjussa lite på, nu nämnde du då i Gävleborg då, det vi alla läste om vi inte var berörda direkt. Men det sker saker. Kan du gå in på liksom hur ser hotbilden ut faktiskt framförallt? Jag tänker på er mot Ellevio.
som ni upplever och som ni jobbar mot? Ja, Kan bjuda på det. vi ansvarar för elförsörjningen i stora delar av landet och vi har huvudstaden Stockholm, det är 100% elevland. Och ni kan bara tänka er, alla vet ju vad som händer i Ukraina när det börjar närma sig vintern, vilka mål har man? Det flyttar från fronten till energiförsörjningen. Så att vi förstår det, men varje gång vi träffar Försvarsmakten eller Säpo och annat, så att ni vet väl om att elförsörjningen och Stockholm och ni har Stockholm, ni är nog det primära målet. Jo, vi vet det och det är därför vi är så extremt engagerade i frågan. Och det finns ju redan nu, en del tänker så här, men ni måste ju ha en risk, en hotbild också kring cyberattacker. Det är inte en risk, det är faktum. Det pågår varje dag och det är inte en hemligstämplad information. All the time. Peter, du är ändå hos försvarsministern. Nu måste vi vända oss till dig här, för att jag tänker titta på kopplingen här då, som vi nämnde i början, energisystemets motståndskraft och svensk försvarsförmåga. Hur ser er roll ut att få ihop alla här? Jag säger på scenen för att representera olika delar av detta. Då blir det lite grundkunskap i totalförsvar här då. Regering och riksdag sätter ramarna, styr verksamheten. Vi har ett system för att bedriva totalförsvar och framförallt civilt försvar som bygger på att Myndigheten för civilt försvar har ett särskilt samordningsuppdrag. De är också utsedda som kontaktnod för näringslivsföreträdare generellt sett. Det finns ett system med ett antal beredskapssektorer och i beredskapssektorn energi så är det Energimyndigheten som har ett särskilt uppdrag från regeringen att få ihop aktörerna på energiområdet. Det är själva strukturen. Och för att få det där att operera så lägger vi ut uppdrag från regeringens sida. Vi tittar på lagstiftningsåtgärder, vi fördelar ut ekonomi för särskilda åtgärder. Så det är själva systematiken i det då. Och det är viktigt att den systematiken levererar. Jag tycker som sagt att vi har kommit ganska långt att få det här på plats. Vi är långt ifrån där vi borde vara, det kan vi nog vara ense om också. Vi ser att hotbilderna finns där på ett annat sätt än tidigare. Sårbarheterna ökar och precis det som vi har pratat om också. Men systemet har vi och nu gäller det också att få ansvaret så tydligt som möjligt. Vi överväger en lagstiftning som skulle riktas mot alla aktörer som är viktiga för det civila försvaret, att de ska kunna förbereda, hantera och återbygga efter incidenter inklusive organisatoriska och tekniska åtgärder också för att tydliggöra det ansvaret hela vägen ut i kapillärerna också. Men det bygger på samverkan, det bygger på att vi fattar kloka beslut och att vi också kan hålla ihop i det här fallet energisektorn med alla de olika parterna som finns där. Och vi har fördelat ansvaret på det sättet. Men vem har det yttersta ansvaret, med tanke på det du sa nu, för att Sverige har en robust energiförsörjning? Är det Paul eller vem har det? Det är ju riksdag och regering. Det är så enkelt. Men vi använder oss då från regeringens sida av hela det beredskapssystemet som jag precis beskrev för att också delegera det ansvaret och se till att det träffar dem som faktiskt måste göra åtgärderna. Innan jag släpper in dig, Johan, alltså det här samarbetet som sker, som vi vet, vad skulle ni vilja bjussa på här då? Apropå uppdraget, är största svagheterna till er alla här? Vad är de största svagheterna idag? Hur upplever Hitachi, hur upplever du, Eva? Vad kan vi jobba mer på? Nej, men jag upplever som att, precis som Peter säger, strukturen börjar finnas på plats nu. Jag skulle också vilja vara lite spetsig och säga att vi är ju inte i operationellt mod riktigt än. Utan i vårt fall, vi är en industri, vi är också en del av energibranschen och vi jobbar också med Svenska kraftnät förstås. Och här har vi Svenska kraftnät med ett ansvar för vår försörjningsberedskap och elberedskap i Sverige. Sen har vi Energimyndigheten här borta som sektoransvarig inom energi. Och sen har vi också Tillväxtverket här borta som är ansvarig mot industri. Och det är lite fortfarande som vem har vilken boll här då? Det finns och lite länsstyrelser, lite regioner och lite kommuner och alla är intresserade. Har ni förslag då, Tobias? Jag menar, viljan finns det. Det är liksom inte den som saknas utan det är mer hur får vi ihop det här och få upp momentumet mot actions framåt. Och sen har vi också MCF som också är mycket ute och träffar företag. Så jag tror det är den sista klicken som saknas här nu. Johan, du viftar länge här nu. Ja, inte jättelänge, men tillräckligt länge. Nej, men jag tänker nog liksom så här, vem är ultimata? De folkvalda måste ju bestämma ambitionsnivån för landet såklart, för det är också prioritering och finansiering. Prata högre så hörs det till Almedalen. De står där nu, några politiker. Ja, jag eller hur? lite, men faktiskt, de är här. Det finns en ypperlig möjlighet. Nej, men det är såklart att jag tänker, för de stora geografierna som elever är ansvarig för elförsörjningen.
Och det är ju inte att det är i fred bara. Utan vi tänker ju självklart att blir det krig, när missilerna kommer så lämnar jag över nycklarna till riksdagen. You have Discovery, jag sitter i en bunker och kollar på Netflix. Så kommer det ju inte vara. Utan vi är självklart rustade oss. Sorry, jag sitter i bunkern och kollar Netflix. Att hantera det här i krig, självklart. Så den dimensionerande frågan för oss, vi förväntar oss, vi kommer ju självklart hantera den här frågan i krig också. Så frågan är egentligen möjligtvis, vad ska gå på avgifter i brevlådan på fakturorna och vad måste gå med beredskapsmedel. Så en finansieringsfråga och en prioriteringsfråga. För vi har idag styrel som kommunerna gör i fred, men den gäller inte i krig. Så finansiering och prioritering, resten kommer energibranschen tvungen att sköta själv. Jag backar till det du sa, Eva, inledningsvis när frågan man inte fick ställa om beredskapen var god. Men du pratade om förmågorna. Hur ser du på det här då nu, samarbetet? Tobias highlightade en svaghet. Hur ser du på förbättringsåtgärder, kan vi säga då? Våra två svagheter tror jag är så här. För det första är så här, det finns olika intresseområden. Jag tar vindkraftverken som ett exempel, för den har ändå varit så pass medial så pass många gånger. Att vindkraftsbolagens härligaste områden ute till havs eller i den fria naturen är också de områdena där Försvarsmakten säger inte så bra. Så att det finns intressekonflikter helt enkelt. Det kan vara en svaghet. En annan svaghet tycker jag är vi har ju starka myndigheter idag, men också starka företag. Men jag tror inte att vi har kartlagt tillräckligt mycket våra ömsesidiga beroenden. Och de kan vara i flera olika led. Och det är när vi har kartlagt dem, vilket är en fantastiskt skyddsvärd uppgift. Men det är när vi har kartlagt dem som vi kan också minska sömmarna så att de blir så gapen så få och små som möjligt. Jag tror inte riktigt vi är där riktigt ännu. Patrik, Core Powers roll i det här, nya och liksom innovationer, energiförsörjning. Hur känner du när du hör det här? Vad kommer eran roll in? Jag tänker att det ser man väl väldigt mycket i Ukraina nu, att en tillverkande industriell kapacitet i en krigsläge är extremt viktig. Att kunna fortsätta återuppbygga, fortsätta installera och tillverka. Vi har väl förmodligen lagt för mycket tillverkning i andra delar av världen och har för liten europeisk industriell kapacitet på många områden idag. Vi bygger en stor ny industrigren. Vi bygger ett nytt Hitachi med liksom en från grunden tillverkande stor kapacitet. Och det är de typerna av investeringar måste vi också göra. Inte bara applikationer, AI och tech på toppen. Vi måste ha infrastrukturkapacitet också. Nu är du inne på resiliens kring supply chain också, som vi pratar om, apropå långsiktigt, inte bara kortsiktigt, vilket är lätt att göra. Hur viktigt är det, ser du också bland dina fellow innovation-bolag, techbolag idag? Hur viktig är den frågan, ser du, utifrån resiliens? Pratar man om resiliens där när man pratar om supply chain till exempel? Det har ju blivit en mycket större fråga senaste åren om vi har 99% europeisk supply chain in i alla våra delsystem i våra kraftverk, och det har blivit en fråga. Det var det inte för ett par år sedan. Då var det ju, antog man att mycket kom från Kina. Liksom. Så det tycker jag. Och hur viktigt är det, Tobias, utifrån det här att också släppa in? Vi pratar här och nu, men vi måste prata långsiktigt, som Eva säger också. Hur ser du från energibranschens håll? Gör man det? Pratar ni ofta om de här frågorna? Att se till att resiliensen finns där, supply chain, alltså pratar man? Ja, men absolut. Vi har Det är ändå ett globalt bolag. Vi har aldrig pratat med er, måste jag säga. Det är i varenda möte med Johan på Elevi så kommer det. Jag träffade Göteborgs Energi faktiskt före jag gick hit. Det här var den frågan de ville prata om. Beredskap. Och det blir det här med vad kan ni göra? Vad kan ni göra proaktivt? Fysiskt skydd, reservdelslager, affärsmodeller. Jag känner att det är verkligen på radarn nu. Det är inte liksom en PowerPoint-produkt, utan det här pågår här och nu. Och vi själva tittar väldigt, väldigt mycket på hur ser våra värdekedjor ut. Kan vi flytta någonting? Kan vi ha någonting mer i grannakroken här där vi åtminstone har en second source? Så det pågår absolut. Peter, vifta. Jag blir bara väldigt glad när ni beskriver inte minst det som ni gör här när det gäller bättre reparationsberedskap, reservdelar, reservdelslager, utbildning, träning också för att kunna reparera infrastruktur som har gått sönder. För det där är en viktig del. När vi pratar skydd av civil infrastruktur så är vi ofta inne på att hindra att någon ska kunna göra oss skada.
Vi kommer inte att kunna skydda allt vi har. Det finns för många olika attackvektorer, allt för många angreppspunkter. Så det gör att reparationsberedskap och byggberedskap i traditionell bemärkelse blir viktigare och viktigare. Så att jag blir väldigt glad när du beskriver att ni håller på med det där. Och återigen, viktig lärdom från Ukraina. Jag reagerar som alla gjorde nu. Då hörde vi flygplan igen här. Och så var det ett skämt igår. Titta på dig, Eva. Det var ett skämt, men det är ändå det här apropå att det är närvarande. Så ja, nu är det JAS. Jag kan vara MIG, sa någon. Och så tänkte man, nu får man skratta lite. Och så kände jag att skrattet fastnade lite i halsen. Att det är ju väldigt tangible vad som sker. Men Eva, vi har några minuter kvar. Jag skulle ändå vilja utifrån ditt perspektiv nu. Svagheter, du har de här gänget bredvid dig. Önskelista från dig som därmed blir från försvaret. Om vi ska göra något här och nu och det är bråttom. Energiförsörjningen. Jag får representera hela försvaret. Ja, det måste du. Men du är marinen, alltså. Nej, men det är vågenergi. Jag är väldigt mycket här och nu. De operationerna som vi bedriver här och nu och kanske de närmaste 1 eller 2 åren. Nej, men min önskelista är nog att vi krokar arm, som du säger, här i Almedalen. Och vi måste fortsätta på den här inslagna vägen och vara väldigt måna om att titta utanför våra egna organisationer för att kunna sy ihop det där, som jag säger. Jag är personligen och yrkesmässigt lite stressad över att vi gör saker lite för sakta. Vad det beror på, det kan jag ju själv ha lite funderingar på, men jag är lite stressad. Jag behöver att vi gör saker fortare. Vi behöver gå fram fortare. Tobias, vad ser du som viktiga dels för er verksamhet, men som du ser på din önskelista här och nu för att känna att vi har en resilient energiförsörjning i Norden, Europa? Bara någon sak, bara en grej sådär. Ja, du får bara säga en grej på fråga med 3 delar. Nej, men jag tror att det är ju egentligen ingen önskelista, men jag tror att det är viktigt, och det är ju att vi gör alla var och en för sig också. Det går lite motsats med att kroka armen, men vi behöver också göra vad vi kan själva. Det finns mycket att göra framför egen dörr, som varje företag, som varje branschorganisation, som varje aktör kan göra själva. Jag tror inte riktigt vi är där än, om jag ska vara ärlig. Alltså, hur ser det ut med våran beredskap? Våran verksamhet. Vart har jag mina skyddsrum? Är det fullt med bröte där nere? Så konkret. Då behöver vi städa ut det. Och det är ju ett sätt att bygga den här robustheten. Som 1 + 1 blir 3. Så att jag håller med dig. Jag tror där måste vi börja åtminstone. Sen har vi jättemycket att göra på tvärledden också. Och det pågår. Apropå försörjningen, ja. Patrik, alltså, vad krävs politiskt, regulatoriskt för er del för att ni skulle kunna ta egentligen ett större ansvar för energiförsörjningen, för att man ska få den här marina förnybara energin att bli ett större bidrag i det här? Ja, men för att gå snabbt framåt nu så behöver vi hjälp faktiskt på den lite halvlånga vägen. Att det finns tydliga deploymentmål för vår typ av teknik. Att länder som Norge i det här fallet har på sin NECP-plan, alltså energiplanen, hur många megawatt och sen gigawatt ska finnas av en sån här teknik vilket år. Som till exempel Portugal, nu ska vi ha 200 megawatt i Portugal 2030. När de målen och vägen är utstakad, då är det mycket lättare att göra saker snabbt i närtid också. Den hjälpen har vi nog mest nytta av. Johan, innan Peter kommer in, vad känner du här och nu? Jag känner hastighet, lite stress nämndes här. Jag känner hastighet. Ibland känner jag, be hellre om ursäkt än om be om lov, så att man inte väntar att ingenting går snabbare än den som går långsammast. Så att man ska kroka armen, men man också, det som är uppenbart för respektive organisation vad de ska göra, så måste de också se till att göra det. Och att det får operativ förbättrad beredskapsförmåga ute i fält. En missil stoppas över inte en PowerPoint eller en policy, helt enkelt. Jag backar nu för att lyfta blicken. Vi har varit nere i bunkern, vi har varit ute till havs, vi har pratat om här hur vi ska göra, till och med när vi pratar om skogen, försörjningen. Om vi lyfter blicken lite, Peter, jag tycker Patrik var inne lite på det där, att ett tydliga mål, regulatorer, energi, försvar och politik. Hur bygger vi motståndskraft i en ny tid? Yttersta ansvar, regering, riksdag. När du hör lite det här och nu och långsiktigt, hur tänker du då apropå, ska vi fokusera på bunkern eller ska vi fokusera på förnybar energi som finns möjlighet, kan till och med ta täten? Hur gör ni det här? Hur gör vi mixen och vad behöver ni för att vi ska få den här resilienta energiförsörjningen? Norden-Europa, ett bidrag. Alltså i Norden och Europa. Ja. Det viktigaste bidraget tror jag som vi kan göra, alla vi här och många som sitter i publiken också, det är att vi tar med oss
problematiken så som vi har pratat om den. Ta med oss hotbilden. Ta med oss den sense of urgency som Eva ger uttryck för och som jag delar och som vi nog också är överens om här på scenen. Och sen gör vi det till en chefs- och ledarskapsfråga i våra respektive organisationer. Från regeringens sida, vi styr ut det här på det sättet som vi gör. Jag tycker vi har som sagt kommit en bra bit på väg. Vi gör förnyade arbeten vad gäller skydd av civil infrastruktur. Men totalförsvaret är var och en av oss. Det kommer ner till det. Och vill vi ha snabb effekt, då är det allra snabbaste sättet att vi tar ansvaret för oss själva och vår egen organisation. Det kommer att innebära avvägningar i styrelserum eller vad det är som är annorlunda än det som skulle gjorts för några år sedan. Men det är de besluten och det ledarskapet som kanske är det allra viktigaste vi kan göra här och nu. Vi står på techarenan, jag har sagt det ett par gånger. Det finns en stark innovationskraft i Sverige. Vi tillhör topp i världen. Vi har fler unicorns per capita än Silicon Valley. Det får inte bli en handlingsförlamning heller. Det får inte bli. Vi vet vad vi har. Vi har kärnkraft här och nu. Det finns, vi har hydro. Vi har liksom, det finns ju en risk att alla de här bolagen som vi talar om, inklusive Core Power, kan drabbas av den här och nu. Ni måste ju då ha blicken långt borta och blicken här. Är det möjligt? Kan man se över det här som Patrik nämnde ändå? Energiplan. Norge går in nu på sin energi 2050. Vilka energislag? Kan man göra både och? Parallellt? Jag är inte helt säker på att jag förstår frågeställningen riktigt. Nej, jag var lite oklar. Jag tänkte på att göra samtidigt från er sida. Från Långsiktigt, kortsiktigt. Från min position så skulle jag nog också vara försiktig med att styra alla de där detaljerna, alla de olika frågorna som du är inne på. För vi har ändå ett marknadssystem. Det måste också lira i vad som är kommersiellt gångbart. Det måste finnas en sån komponent i grundbotten. Sen ska regering, riksdag göra allt det som behövs för att möjliggöra det. Men en del av de här vägvalen mellan energimixer och så där tycker jag det är primärt en fråga för marknaden att hitta fram i. Med starkt användande av ny teknik och innovation. Någon som säger emot? Johan, du viftar eller säger samma sak? Jag ska bara komplettera. I korta perspektiv så får man ju jobba med dem. Man kan bara förbättra beredskapen här idag med de förmågorna som finns. Och när det kommer att komma ny innovation, teknik och andra lösningar. Och då får man också ompröva och genom den nya tekniken också förbättra sin beredskap. Men man kan inte vänta på att det kommer ny teknik om 10 år. Fram till dess gör vi ingenting om vi är lite överdrivet. Man får jobba med det man har här och nu. Och sen får man bättra det över tid när det kommer nya möjligheter. Tobias, Patrik. Ja. Bara ett inspel, för jag tror också en viktig del att vi inte tänker bara beredskap nu, tunnel. Nu är det liksom... Det är lätt när Eva är här, förlåt. Hon sabbade debatten faktiskt. Jag skojar lite, men det är lätt. Jag ska komma tillbaka så Eva blir glad också. Men hon får vara en liten kort stund här. Men för jag tror att det är en risk att det blir tunnelseende. Och liksom, nu ska vi ösa in pengar, vi ska bygga beredskap i Sverige. Och jag tror att, jag brukar dra det här exemplet med Hofors. Känner till Hofors? Ja. Och Vaco. Stålplantan i Hofors, de bygger om sin anläggning, går bort ifrån att använda fossilgas. Och man bygger en elektrolysör och använder el istället. Klassisk gröna omställningen hade där omnämnts i svensk media. Som att det bara handlar om hållbarhet. Ja, man tog bort CO2-avtrycket. Det var en jätteförändring sett till hållbarhet. Nummer 2, det var konkurrenskraftigare. Det är bara att titta på gaspriserna. Det var före Ukraina-kriget. Gaspriserna fullkomligt sken. Det var ett jättestarkt business case. Nummer 3, man byggde resiliens. Det här kan man styra nu på sekundbasis. Använda gasol, använda el. Använda gasol, använda el. Man byggde motståndskraft i sin applikation. Jag tror vi måste få ihop alla tre. Så det blir liksom, vi ska bygga beredskap, konkurrenskraft och hållbarhet i ett liksom program här. Sjukt bra. När vi beställer grejer, bland annat från Hitachi, så tänker vi inte daily operations och sen är det beredskap. Utan det nya sättet vi bygger ny infrastruktur. Vi ska investera ungefär 1000 miljarder till 2045. Då ska det investeras så att det klarar alla de där förmågorna, inklusive beredskap samtidigt. Så det är ingen sidospår. Patrik? Ja, men absolut. Och att det är marknaden som ska få styra, det är ju definitivt så när vi pratar energislag, som du säger. Men det billigaste energislagen i världen idag är solkraft i botten, sen vind och sen våg eller geotermi och lager. Det går att bygga resilient, distribuerat och det går att bygga nu. Den är svår. Jag är jätteorolig för att vi i Sverige har haft ett väldigt konkurrenskraftigt elpris. Nu ser vi hur Iberiska halvön håller på att gå om.
Alla den typen av liksom vätgasprojekt och datahallsanläggningar börjar nu gå mot Iberiska halvön, det går mot Norge. Där vi har byggt för lite sol och vind i Sverige under de senaste åren och det måste komma igång. För det är de billigaste teknikerna. Det måste vara de billigaste och de snabbaste teknikerna som får vinna, inte styra in det på något annat. Och det hänger ihop, alltså vi pratar med både hållbarhet och läget. Eva, avslutande ord. Och jag är ledsen att säga att du sabbade tvärtom debatten. Men det är ju alltid så, Kliver. Vi har mycket militärer och vi känner oss väldigt trygga. Men det är så här, det blir liksom allvar. Känner du det ibland? Att de debatter du hamnar i, vi måste prata här och nu och du har det ansvaret. Ja, men jag tycker att jag hör, som jag säger, extremt stor skillnad nu och bara några år tillbaka. Det finns en helt annan sense of urgency som Peter säger och jag tycker inte heller det finns ett motsatsförhållande mellan att bygga beredskap till ett helt vanligt normalt marknadskraftigt nuläge utan det är det här jag menar med redundans, robusthet och resiliens faktiskt. Så att jag tänker att företagen i sig vill ju kunna leverera även i krig, hoppas jag. Och då bygger man in det systemet så att det blir marknadskraftigt men också robust även idag. Så att jag tror att vi alla har egentligen samma mål i det hela. Men det är väl kanske vägarna dit som måste vara lite mer tydliga för oss alla. Det gäller att lyfta blicken. Vi behövs alla ni på scenen representerar områden som måste samverka och det måste ske här och nu. Och vi hoppas att när vi står här nästa år kanske vi ser några bojar här ute då också, Patrik. På västkusten i alla fall. Hörrni, väldigt trevligt och också väldigt informativt. Jag hade velat fortsätta. Vi har dragit ut på tiden. Men jag hoppas att publiken också tyckte det var väl värt. Tack för en fantastisk panel. Tack så jättemycket.